1962 ungefär blev längtan för stor att spela dansband. Och det kom sig av lite olika anledningar. Jag spelade i en andra klass, blockflöjt, som blev klarinett i Norrs musikkår. Men det var ju lite mossigt kanske tyckte jag. Så att, och sen var det ett gäng äldre killar som hade startat ett dansband för ett kort tag sedan. Och bland annat så var de hemma i vår tambur och spelade in pengar till sina första mikrofoner eller vad för någonting. Och till slut så blev ju längtan för stor och då tänkte jag, ska jag banne mig också kunna. Så jag spelade klarinett själv och jag hade en kompis som spelade klarinett. Men sen tog alla instrumenten slut, eller i varje fall de kompisarna som kunde spela någonting. Eller hade ett instrument. Så jag fick gå vidare ett steg längre ner i trappan och fråga kompisarna då om det var någon som hade några föräldrar hemma som hade musikinstrument. Och då var det en som hade en mamma som hade ett dragspel. Som man förmodligen aldrig hade tagit i. Men det räckte ju för att han skulle få vara med. Så vi skrev att tonerna hette på tangenterna. Så han hjälpligt kom igenom Å Calcutta som var en slager på den tiden. Sen blev det Maria. Elbasen var knappt uppfunnen. Kontrabassister fanns inte. Då gick man till kommunala musikskolan och så om det fanns något liknande. Och där fanns en kille som spelade cello. Och det är ju lite märkligt i dansband kanske. Men sen kunde han svänga runt på sin cello så här som rockabillyartisterna gör och det tyckte vi var häftigt. Så han fick vara med. Men det var en annan kompis vars föräldrar hade varit i Afrika på en turistresa. Och hade då kommit över en jättefin djungeltrumma som han i sin tur snodde åt sig. Så den första sättningen var alltså två klarinetter, dragspel, cello och djungeltrumma. Så började det och sen började vi hanka oss fram. Vi skolade om oss inom orkestern. Han som spelade djungeltrumma fick pysa iväg för föräldrarna upptäckte att han hade tagit deras fina klenod. Och cellister kan man inte ha i ett dansband. Så den andra killen som spelade klarinett, han fick be sina föräldrar om ett trumset. För det hade visat sig att han kunde spela lite, han hade takten i sig. Och mina föräldrar fick köpa en saxofon, en altsaxofon. Och då, man var ju tvungen att ha trummor och klarinett, eller saxofon, det räcker inte. Utan han som spelade dragspel, han fick köpa en elbas. Och hade ju inte hållit i en sån heller. Så då var det i alla fall som man kunde spela igenom en och annan låt. Och sen var det så här att på den tiden, vi kom egentligen från gamla skolans dansband, 50-60-talet, 40-tal till och med. Och då spelade man väldigt mycket instrumentalmusik. Sydamerikanskt influerat var det mycket. Så jag kommer ihåg att det första nothäftet vi hade var sydamerikanska låtar. Megigis de Moonlight, Amor och Perfidia och de hette. Och då fanns det en som spelade trompet också i Norrs musikkurs och han var duktig. Så han fick vara med. Och där började egentligen lite mer på allvar. Vi kom över en IOT-lokal som vi fick vara med och repetera i. Och man gjorde en studiecirkel för att man skulle få ihop till lite ström och värme och så. Så då var det saxofon och trompet och bas och trumma. Och det kan man ju faktiskt tanka sig fram på lite. Vid ett tillfälle när vi repeterade, det gjorde vi jämt, utom när vi sov och åt och var i skolan. Så kom det in en av de äldre damerna i den här föreningen och tyckte att det var synd att pianot stod rött som stod på scenen. Så hon visste en som tog pianolektioner och då tog vi kontakt med honom. Då kom han med. Då är vi 1, 2, 3, 4, 5. Då på den tiden så hette vi, för det första, vi spelade på Socialdemokraternas kvinnorsförbunds årsmöte i Klavoström. Och det var ju fantastiskt att ha fått en spelning. Men då kom vi på det, vi heter ju ingenting. Och då spelade vi just den här slagen Å Calcutta. Det var något ljushuvud som tyckte vi får väl heta Calcuttas. Och sen bytte det här till The Coconuts och The Red Fire Ties. Det fanns ett popgäng i Vetlanda som hette The Firefly Man och det tyckte vi lät häftigt så vi skulle ha något liknande. Vi hade fixat scenkostymer och då hade vi en röd slips, skinnslips. Och det var ytterligare något ljushuvud som kom på att vi skulle heta The Red Fire Ties. Så småningom kom vi fram till att det här var inte anständigt att heta så, som dansband. Utan då hade vi en omröstning och det stod mellan Bosses kvintett och Torleifs kvintett. Och man kan gissa vilket som vann. Då började vi faktiskt spela på lite skoldanser och vid en sån skoldans, och det här är under samma år kan man säga, så var Hasse Magnusson som fortfarande med i bandet och dansade. Och vi tyckte att han såg trånande ut där och vi visste att han spelade klarinett i musikkåren och
efter spelningen så gick vi fram och frågade om han kunde tänka sig att skaffa en tenorsax. Och det kunde han. Så då var vi kompletta med en sättning som var anpassad till den tiden. Tre blås, det var mäktigt. Så en trompet, två saxofoner, trummor, bas och piano. Men då hade vi faktiskt köpt av min granne en gammal Hammondorgel. Och han var väl inte heller så där jätteduktig, men det var sådana ackordknappar på som man kunde bara trycka ner en knapp så blev det G och sen blev det C om man tryckte på nästa. Så där är embryot till Thorleifs. Men på den tiden så var det så här att man var tvungen att vara ansluten till LO för att få spela överhuvudtaget på offentliga tillställningar. Så det var ju ganska mäktigt egentligen, man fick papper på att man var musiker. Och då fanns det förfrågan om att vi skulle spela på ett ställe i Vetlanda. Och musikförmedlingen ringde upp oss då och jag tror att vi fick 250 kronor plus resa. Men resan prutade de på för det var för lite folk. Sen började hända saker. Vi gjorde vår första singelspelning 1970. 1973 gjorde vi vår första LP-skiva. Och innan den hade kommit ut så hade vi gått upp på Svensktoppen i ett par veckor med en låt som heter South of the Border i Mexikoland. Och det var ju också, tillhörde ju vår genre egentligen, det var en sydamerikansk låt. Och då ringde man från ett bokningsbolag i Stockholm och undrade om det var okej att de bokade oss ett par år. Och det tyckte vi att det kunde vara okej. Och samtidigt så var faktiskt Tonix redan bokade av dem. Och det roliga är att nu är det två stycken killar med i Tonix, i Thorleifs. Och då åkte de i militärtjänst, eller om det var sångaren. Och då klarade de ju inte av sina Norrlandsjobb. Så helt sonika så bytte vi bara spelplan. Och det var ju en lycka för oss. Vi kom upp i hela Sverige på en gång. Och det, vi lyckades verkligen väl redan. Jag kommer ihåg att vi var i Östersund för första gången tror jag. Och spelade på ett ställe som heter Aspnäs. Och det var inte så mycket folk, men bland annat så spelade vi en låt som vi skulle göra på skiva så småningom som heter En dag i juni och fick stående ovationer. Så 73 gjorde vi första skiva som heter Kom hem till dig, där jag för övrigt skrev titelmelodin. Och några veckor efter det här så spelade vi på ett ställe som heter Skönelund utanför Falkenberg. Och då visade det att det skulle vara ett pausband där och de hade inte fått sitt stora namn än utan de hette Björn, Benny, Agneta och Frida. Och vi var ju huvudvakten där kan man säga så att de fick ju snällt låta sina grejer stå kvar till vi har spelat färdigt. Och det är en härlig händelse. Och vi berättade för Benny och Björn att vi hade släppt en skiva där han sålt 6-7 tusen på bara någon vecka. De blev imponerade där. Så de tyckte vi skulle komma upp till Stickan Andersson då och förhandla kontrakt med honom. Och vi var mycket riktigt uppe. Stickan var inte där tyvärr. Men Benny Andersson visade sin nya syntklenod som han spelade upp några strofer från. Och Frida, Agneta var där, serverade kaffe. Men sen kom andra skivan En dag i juni som då blev vår första guldplatta. Så det hände redan där. Och sen kom ju då 1975 Gråtinga tårar som var förhandsbeställd i över 50 000 ex. Så de var guld, mer än guld redan från början. Och den gick upp på Kvällstoppen och vi fick testa en låt där. Och vi hade faktiskt bestämt att vi skulle testa en låt som jag har skrivit som handlar om en ångare utanför Växjö. En båt alltså. Och den heter Ho, hej ho. Sen har vi fest med Max Fendels i den vevan. Och de vid något tillfälle sa, ni är ju inte kloka om ni inte testar Gråtinga tårar. Och då började vi fundera på det, ja det kanske man skulle göra. Men någon av oss ringde till Kent Finell och han var ju mäkta irriterad för att vi inte kunde bestämma oss. Men han gav med sig och det var väl det som var den stora lyckan kanske. Men jag tror att den hade slagit ändå så det är nog inte Svensktoppen som har gjort det. Den blev etta på försäljningslistan i Norge. Men den blev aldrig etta på försäljningslistan i Sverige. Där låg den där jäkla Björn Skif som motade oss hela tiden. Men det gjorde ingenting. Den sålde ju över 300 000 ex den här skivan och... Sen är det ju historia kan man säga, det mesta sen. Och så kom den här discovågen. Och då tyckte vi att det var naturligt för att nu hakar vi på den istället. Och det visade sig att det var ju käpprakt fel. Och vi var inte ensamma för det gjorde alla, utom möjligtvis vikingarna. Till och med Ingmar Nordstrand spelade disco. Och jag gjorde en låt som, det fanns en dansfluga som florerade några år som heter Bump. Man stötte rumporna mot varandra, det var en mycket märklig dans.
Så jag gjorde en låt som hette Steam Machine Bump som var riktigt stökig alltså. Och vi försökte spela den ute någonstans nere i Skåne och åtta bröt benet och dansbanan blev tom. De enda som var lyckliga det var våra Stockholmskollegor, de gjorde vågen. Så att det tog ju några år där innan vi insåg, de flesta dansbanden, att vad håller vi på med egentligen? Och sen från att vara ungdomsband så övertog vi den mogna dansen. Och vi, efter hetlevade diskussioner och nästintill slagsmål så kom vi ju fram till att herregud, vi håller ju på att spola bort vårt guldägg. Gråtinga tårar, den typen av låta. Det märktes även på skivförsäljningen mitten på 80-talet. Vi spelade inte in skivor på 5 år där. Vi kände inte att det var någon mening med det. Men i slutet på 80-talet så bestämde vi oss och så gjorde vi en skiva som heter Halva mitt hjärta. Och det var som att vända handen. Det blev vår största decennium. 90-talet hade vi snitt på 1300 personer. Och då kom ju alla våra hits som Halva mitt hjärta blir en banbrytande. Sen hade vi hur många som helst. Och du tänder stjärna, med dig vill jag leva. Ingen får mig att längta som du. Flyg bort min fågel. Gröna blad och you name it. Så hade inte vi gjort den ändringen så hade vi slutat för slutet på 80-talet tror jag. Men det var ju lyckligt att vi kom underfund med att det här ska vi hålla på med. Och mycket riktigt så var det. Får jag lov gjorde en tävling eller en bedömning vid något tillfälle för ganska många år sedan. De provdansade sångarna då. Och jag fick faktiskt 5 poäng av 5 möjliga. Och jag är uppväxt med dans. Alltså, det började så egentligen en gång att de äldre tjejkompisarna drog ut på dansbanan. Och vi dansade ganska mycket. Innan vi hade så mycket spelningar så tog vi vårt orkesterfordon, vår folkvagnsbuss eller fordon och körde ut lite dans och så dansade vi. Så att det kan vi nog. Det är klart att det borde ju egentligen vara förutsättning för att man ska kunna spela god dansmusik. Att man har gott hum om hur man dansar. Det har ju med tempo och sväng och sånt att göra. Så att det har vi väl på bland våra meriter. Jag hatar maskiner alltså. Vi hade det på 12 låtar en gång. Och kommer nu för mig, vi vill inte ha den här som styr oss alltså. Vi spelar efter humör och har väl ett gott hum om hur fort låtarna ska gå. Det förstör mycket av spontaniteten i musiken. Det smäller och donar lite överallt och det finns band som gör soundcheck. De går ner allihop utom sångarna och lyssnar och tycker det låter bra. För mig är inte det musik alltså. Men är man en duo så har man inte så mycket annat att göra kanske. Men så att vi och Striples vet jag bland annat använder inte maskiner. Så vi räknar inte i BPM, vi räknar i humör.